Och så säger du bara till om det är live. Jag är live. Underbart. Välkommen på live då. Vi är här med Cesar. Det här, det blir en riktigt spännande igen, för det, vi ska se, vi ska testa han nu. Han är ju här på naturalisering och håller på att lära sig först och främst bli häst igen och sen också få en annan attityd, som ni kan se har en väldigt mycket åsikter och förväntningar till oss. Både med maten men också med oss människor. Och vi ska pressa citronen lite idag. Vi ska se vart det är som är kvar att göra med han. Så vi ska först in i rundkorallen, Cesar. Sådär. Jag ska bara stänga här. Nej, så vi ska först och främst kolla på hans beteende. Så att ni får lite underhållning. Men framförallt lite undervisning i att läsa av en häst. Och se vad är det för beteende som vi ser. Samtidigt så kommer vi att prata om vad vi kan göra. Vi ska se om vad han säger till att vi börjar prata lite mer ingående med han först och främst. Så välkommen på live. Jag heter Mikkel. Det här är Cesar. Det här är Dusty. Och allt vad vi gör vi ju för att skapa en värld med glada relationer mellan hästar och människor. Men ibland blir det inte så. Ibland så får hästen en upplevelse, en livserfarenhet som gör att han får ett specifikt syn till oss människor, oss rovdjur. Och det är det som har hänt med Cesar här. Tyvärr är Cesar, han är en sån häst som har fått ett trauma. Det här är inte vanlig aggressivitet, det är inte vanlig ovilja och sura miner, utan det här är på grund av trauma att han har det här. Han har varit hingst i 12 år. Han har blivit kört för trav. Han är en travare. Han har blivit kört. Han har visst inte tävlat. Men hur som helst, det som har hänt med han, det är att vad som än har hänt, om det har varit i våra ögon bra eller dåligt, negativt eller positivt, konstruktivt eller ej, så hans uppfattning har det inte varit så. Och det är det som har skapat det trauma som han har idag, som då är med till att hjälpa, eller inte hjälpa, men som då är med till att skapa det symptom vi ser i hans beteende. Och det vi håller på med här på den här naturalisering, det är att först och främst göra han mer balanserad och harmonisk som häst och individ, därigenom som naturlig häst och allt sånt, utan att göra han vild. Och sen så håller vi på här, och det är det som är min uppgift, det är att hjälpa han till att ändra sin åsikt till oss människor. Och han har varit här i 2 veckor nu, och han har kommit över rätt så stor tröskel, så nu är han med i flocken. Han är glad som häst, men han är inte glad som människa. Såklart kan han bli mera positiv inställd också som häst. Han kan också bli mer harmonisk och avslappnad som häst. Men det är något som tar lite längre tid i så fall för att han blir det. Men han är ändå kommit över första tröskeln där han kan slappna av här i miljöet och inte hela tiden gå och vara. Han är inte riktigt stressad, men han är bara frustrerad. Det var han liksom i början, men sen så kom han över en tröskel och nu är han också med i själva flocken. Och då kan han mycket lättare jobba på att få positivitet. Det vi så ska göra, det är att vi ska göra det tillsammans med oss. Så just nu går det bra att stå så här för att vi har maten. Så han är upptagen med det. Och det är ju en del av hans rehabilitering. Det är att få ett annat syn på oss.
börja eventuellt se fram emot när vi kommer. Istället för att varje gång vi kommer in i hagen här så förväntar han att allt möjligt negativt ska hända. Och det är inte så positivt. Så därför så gör vi vad vi kan för att han ska börja se fram emot oss. Och mat är en viktig del av det. Men det måste hända på ett specifikt sätt. Sen det jag vill idag, det är att jag ska sätta på en flyghuva. Bara för att se om vi kan ge en lite avlastning för flygarna. Eftersom han inte är positiv inställd till människor. Så det här med att gå och ta på en grimma nu är inte en bra idé. För det första kan det vara riskabelt om han nu väljer att göra utfall och attackera. Eftersom han har negativa åsikter till oss, särskilt när vi är nära och vi börjar pilla och sånt. Men på den andra anledningen till att vi inte bara går och tar på en grimma på han, det är att på grund av hans tidiga erfarenheter som hos han, enligt han, är väldigt negativa. Då är det alldeles för stor risk att han kommer att, om vi börjar träna, om vi börjar göra sådana här, att han kommer att placera allt det vi gör, även om vi gör det positivt och bra och naturligt och allt det här som ni vet som vi gärna vill göra. Även om vi gör det på det viset så är det stor risk för att han kommer att stoppa det i och lägga det här, den här upplevelsen i samma korg som han har lagt allt annat negativt han har med människor. Så vi kommer att göra det på ett litet annorlunda sätt. Så jag har tagit med mig Lasson här. Och jag vill då få öva runt Lasset runt halsen. Så jag kan i det små och i det lätta börja påverka han innan jag kommer in där nära och står i en sån riskabel position. Så först så ska vi ha bara lite avstånd här. Vi ska ha en till på något sätt sluta tänka på maten. För så länge han är så fokuserad som han är på maten, då kommer han inte att kunna fokusera riktigt på vad vi kommer att göra och vad annat vi gör. Så jag gör bara lite påverkan här. Där jag ber han gå iväg och jag försöker påverka hans näsa. Så även här så går jag hit och så påverkar hans näsa så den flyttar sig ifrån. Jag gör det som hästar naturligt gör i flocken. Jag föser bort den främmande hästen. Och det är något han känner till riktigt väl. Det är något som vår flock har gjort med han i den första tiden. Tills han visade mer avslappning, mer harmoni. Tills att de kunde börja låta han komma in. Så där, näsan bort. Där, så där. Och det jag väntar på det är att han börjar stoppa upp och ställa en fråga istället för bara att gå runt och vara frustrerad. För om jag ska ha ett vettigt samtal med han. Nej, inte helt. Om jag ska ha ett vettigt samtal med han. Då måste jag ha en annan form av uppmärksamhet från han också. Så vi ser vad som händer. Okej, jättebra. Så nu börjar han att göra saker lite mer medvetet på eget val här, på egen vilja. Så jättebra, så vi ser. Kommer det en fråga? Nej, det kom det inte. Så vi ser här. Kommer det en fråga? Nej, det gjorde det inte. Okej. Så ser vi här nere. Kommer det en fråga? Inte alls. Så ser vi här. Ingen fråga. Ingen fråga. Är det så att du har en fråga, du som sitter, eftersom han inte har... Men har du då en fråga så kan du skriva det i chatten eller om du ser det här i efterhand. Då kan du skriva det i kommentarerna här under videon. Och så kan vi svara på dem. Så kan Jonna, hon kan läsa upp dem här när jag säger till henne.
så kan hon läsa upp. Annars så vet jag också att vi gärna vill veta om du älskar morötter. Vi har ju sett att han älskar morötter, han är jättematglad. Där kom det en fråga. Första frågan. Ser vi här. Om det kommer en fråga. Där är det en fråga. Sen kom det också frustration. Men han ställde en fråga. Vilket var bra. Nu ska vi bara ha bort han här. Dusty. Sådär. Så jag tror det är dags att vi tar fram den här. Och det som är viktigt, som jag då ska göra nu, det är att jag ska göra detta här på ett sätt som inte ökar presset och kravet på han onödigt mycket. Samtidigt så ska jag göra det på ett sätt där jag däremot ökar uppmärksamheten på mig. Och så slutligen så ska vi göra det på ett sätt som gör att han kommer att ta konstruktiva beslut. Och det vi ju så gärna vill, det är att när jag börjar svänga med lasson här, det är att han stannar upp och tittar på oss istället för det andra. Så här har vi bra startpunkt. Så jag tar bara en den här och så svänger jag. Så här. Så jag kan se, jag ska inte gå på han. Jag ska bara stå kvar här. Och det vi så väntar på, det är att han testar något annat. Lite som där. Så grundläggande, när han springer och tittar lite utåt och sånt, då står jag bara här och snurrar. Men när han tittar på mig, så slutar jag. Där. Så som ni kan se, även om han visar aggressivitet och är sur och sånt, då är hans beteende inte baserat på ovilja eller dominans eller aggressivitet, utan det är baserat på rädsla. Och det ser vi väldigt tydligt i det sättet han hela tiden försöker komma bort. Han hela tiden försöker komma undan. Och vi ger han bara tid till att ta beslut. Vi lägger inte press på. Vi ökar inte kravet som så. Vi går inte bara och fångar han. Och vi lockar han heller inte och lurar han med maten här. Ska vi se? Nej, han vänder fortfarande bort. Där ställde han en fråga också. Försökte hitta svar. Ska vi se vad han gör här. Där. Okej. Okay. Så kan vi snurra igen. Inte för att försöka påverka han eller något. Men bara så att han kan ta ett beslut kring det jag gör här. Att det inte är farligt. Och vi får helt enkelt ge han lite extra tid idag. Jättebra. There you go. För att se, om jag börjar lägga press på och jag börjar påverka han mycket, mycket mer, jamen då kommer han att känna sig så pressad att som där kan ni se, han vill försöka komma ut. Och då är det något annat än som häromdagen där vi hade Stella. Som bara hoppade ut för att hon inte ville längre. Här då är det helt enkelt för att han inte känner att han klarar av det. Så jag tror faktiskt innan vi börjar med detta här. Då får vi göra något annat. Ska se om vi kan få lite intresse. Så jag kommer att gå ifrån han. Så verkligen ta av presset ifrån han. Så här. Och så kommer jag svänga den här.
Och om jag ser att han försöker gå till mig. Så kommer jag sluta som där. Och sen så går jag ifrån han, vilket betyder att jag i princip när det är en rund korall så går jag mot rumpan, alltså jag går bakom han. För på det viset så tar jag av presset på att han ska göra saker. Ska vi se, nu har Pedro troligen sett hinken. Fuskis. Och det är bara att vi gör det här länge nog till att han börjar ta andra beslut. Han börjar tänka på annat än att fly. Och så kan ni också se att jag successivt så kommer jag lite närmare. Ni äter den mat jag hade tänkt använda, kompisar. Oj, den föll ner. Vart är då sticken? That's interesting. Vart är min stick? Jaha. Den får jag hitta. Tror den ligger någonstans där uppe. Jag har tappat den eller så. Ja, det är inte någon häst som trampar på den. Men så får det bli. Oh. Så där. Så ser vi här. Nu är han mer kommunikationsredo. Där kan ni se. Nu är det mer som att jag pratar med han. Så det som ska nu. Det är att jag ska ställa han en fråga. Med min kropp och min position då. Och det jag ska ställa frågan det är att kan du titta på mig även om jag gör detta här? Så. Så långsamt så går jag och jag går ju liksom bakom han. Jag går närmare och närmare. Och då väntar jag tills att som där. Att han börjar säga, okej, vad är det du har tänkt att göra? Och det är för att jag vill visa han att uppmärksamhet och fokus leder till något som du hellre vill ha än att jag står och snurrar den här. Och det är för att jag vill ju inte bara fånga han som så med repet här. Jag vill gärna att han är en del av det. Och han är med i det. Jättebra. Superfint. Där. Så nu står vi här lite sväng. Så Jonna, du kan kolla om det kommer någon kommentarer eller frågor eller något. Det står ingenting eller? Jaha. Hör folk inte vad vi säger? Är det ingen på eller? Okej, men hör de inte vad jag säger eller är de bara helt tysta? Det är ingen som älskar morötter eller tycker Cesar han är jättefin. I så fall så får de gärna titta. Annars kan du prova att klicka på om det går att klicka på och få fram något. Du kan testa eventuellt själv skriva något också. Bara skriv hej svejs eller någonting sånt. Mysigt.
Behöver inte vara något avancerat. Hey brother. Nu kommer det någon. Okej. Okay. Underbart. Nej, men då fortsätter vi filmningen. Så kan ni alltid tänka ut frågor. Ifall det är något. Så där. Så det jag söker efter här med detta här, det är att jag kan komma så nära som möjligt. Så jag inte behöver liksom slänga mycket och långt ifrån. Utan jag i princip bara kan lägga den över halsen. Så det inte blir ett sån här stort övergrepp. Då har vi minimerat risken för att han känner att det är så. Alltså att det är ett övergrepp. Så där. Så han vill gärna titta, men han är inte helt där. Så vi väntar, vi väntar, vi väntar. Vi väntar, vi väntar. Där. Jättefint. Så ska vi se här. Så det jag ska här, det är att jag ska ha en stor ögla, typ som denna här, så att det verkligen är så lite påverkan som möjligt. Och då gör vi bara samma sak här. Inte att jag kommer fånga han, men jag bara svänger med detta här, så, för det är lite annorlunda än det var innan. Det låter också lite mer när det är en ögla. Där. Och allt detta här är ju bara för att han inte ska tycka att det är jätteläskigt att jag står och gör det. För så är det inte lika farligt när det väl är att den kommer över så här. Jättebra, jättebra. Så nu börjar jag även påverka han lite. Se om jag kan påverka han. Gärna till att han börjar liksom titta mer på mig. Sådär. Där. För det är ofantligt mycket lättare att få repet upp över han. När han står med huvudet och tittar på mig. Än när han står med huvudet borta. Såklart, jag kan gå in framför. Men så där. Jättefint. Börjar han också äta, vilket är ett bra tecken, det är att han är avslappnat. Så där. Ska jag bara ha ordnat öglan här. Så att den är så öppen som möjligt. Jättebra. För det sista vi vill är ju att han känner sig fångat. Där.
Det är också därför vi inte bara, även om jag kunde ha gjort det många gånger, inte bara slänga på det. Jag vill att hans mindset är lite mer korrekt. Så vi inte fångar en häst, men när vi bara har tag på med detta här. Det är helt okej att ni inte kom på. Han ska bara uppleva att det inte händer något. Att den bara är där. Så det var meningen. Också så att han inte är lika skrämd som så. Och så ska den bara ligga där. Om jag kan liksom ha den liggande. Utan att... Så där. Där. Igen. Jag vill inte fånga han. Jag vill helst inte ge han en känsla av att han blir fångad. Så därför så ska jag få en upplevelse här av att det har kommit rep på. Som såklart kändes. Det var överraskande. Det var lite läskigt. Det var lite jobbigt. Men det gjorde egentligen ingenting. Vad sa du? Är det ingen internet? Nej, okej. Okay. Det är inget jag kan göra. Så ska du kolla nere i botten. I höger sida är det antingen en wifi-signal eller en sån där glob. Och då är det så Mickels iPhone. Du ska koppla den till. Men vi spelar in detta här. Okej, prova att testa klick på den där. Aha, så det är därför. Den är för varm. Ja, ja. Men kan du så ta din telefon och skriva på både vår YouTube och vår Facebook att vi spelar in fortfarande och att det kommer i efterhand. Det är helt enkelt för varmt till live. Och så får du följa med här med kameran, Jonna. Det är viktigare. Sådär. Jättebra. Jättebra. Sen kan du bara stänga min data. Bara lock den. Bara stäng den. Sådär. Behöver vi inte spendera tid på. Ah.
Jag får i alla fall en vältränad högerarm av detta här. Där. Just act with me, mister. Utan att invadera. Så det vi gör här, det är att vi försöker se om vi kan påverka han till att tänka lite annorlunda än han gör. Utan att vi gör det jättenegativt. Som att lägga extra press på. Men vi bara gör samma sak och sen så använder vi vår placering, position och avstånd till att påverka. Så att han kan ta ett beslut. Jag börjar få mjölksyra för att ta den här istället. Så han får gärna komma till mig om hans energi är konstruktiv. För vi kan inte lita på hans kroppsspråk. Så vi får ju ta den 100% sanningen, vilket är hans energi först och främst. Och så får vi ju förtolka den utifrån lite kroppsspråk då. Jättebra. Hej. Där. Jättebra. Där kom det något som vi kunde använda. Kom on, du är så nära vännen. Så bra. Så kom det lite där till slut. Så kom det lite här till slut. Kan du se så ändrade han när han kom så nära där. Yes, think my brother. Think my brother.
go. Yes, det är helt okej. Come on. Känns som att det är ganska nära ändå. Nu när han gör det här. Så mycket som han gör. Tålamod, tålamod är det vi behöver. Alltså en full fokus på position, placering, energi, intensitet. Så att det blir ett vettigt samtal med han istället för. Oh, snubble. Det han ska förstå, det är att jag faktiskt inte är intresserad av att han är nära mig. Även om vi är här inne där saker. Utan det jag vill, det är att han bara stannar, tänker. Istället för att göra så som han gör här, han bara gör. Så vill jag att han stannar och tänker. Så jag provar att höja. Lite intensiteten här så han kanske börjar tänka om lite mer än det han gör bara, att bara gå runt så här. Så han kanske blir lite mer intresserad av att tänka. Så där kom ett annat beslut. Nu har han provat de andra. Då får han se vad som fungerar. That was all that I wanted. Yeah. So that.
Think, brother. What you're doing is not working anymore. Så vi får göra saker för att fånga hans uppmärksamhet och se om vi i det små kan hjälpa han till att ändra sitt beslut, ändra sin hållning. Och det jag gör här är att han får inte riktigt ett release eller relief någonstans. Så det är liksom ingenstans han riktigt kan gömma sig. Annat än han måste konfrontera sina tankar, sina beslut och sina åsikter. Där. Och så länge han visar mig den där, ja, men då är vi inte där vi ska gå nära han och försöka prata. Men när han visar mig lite mer positivitet. Lite som här. Ja, men då ska vi ge han en release. Men när det så kommer allt det där, visar att han fortfarande har frustration. Slänga så med huvudet. Och det är lätt att lura sig. Vi tror att det är flugorna som är problemet. Flugorna är bara en triggare. Det är inte de som är problemet. Så där. Det var faktiskt bra. Så. Ja. Där. Där. Det var inte så himla farligt.
Vi ska se här. Bara kan få ordning på detta här. Så kanske det går. Ja, det är faktiskt helt okej. Okay. Hans attityd var allt mycket bättre där. Om vi jämför med de andra gångerna han har liksom gått mer mot mig. Jag har stoppat han här. Så har det varit lite mer som här med öronen bakåt och sur attityd. Men också energin har varit annorlunda. Come on, brother. Yes. Nej, se där. Där kommer energin med också. Men det var bara liksom, det var en förväntan. Det var, man säger, Jag är inte helt säker på att det är okej. Där. Så det är relief om han agerar med mig. Men det är ingen vidare relief om han inte agerar med mig. Så där. Så där när han lämnar mig som där. Så det är ingen relief. Det var också väldigt varmt. Så var det inte tidigare idag. Så där. Yeah, think, brother. Oh, så det var faktiskt jättepositivt det där. Sen så blir han frustrerad. För jag vet inte helt vad han ska göra med det. Än. Det här är jättebra. Där. Mycket bra. Där. Jättebra. Så vi börjar närma oss. Mycket bra.
Där, perfekt. Mycket bättre sätt att hantera det på. Så jag ser om jag kan be han backa. För då vet jag att han åtminstone tänker konstruktivt. Där. Där. Riktigt bra. Nu börjar vi närma oss. Nu är han mer med. Där. Där. Se, det är en bra. Det är ett riktigt bra sätt att agera på och hantera det på. Istället för ja, panik som det lätt kunde bli. Där, jättefint att han backar. Det är helt okej. Där. Så här då vill jag se om jag kan be honom backa om han flyttar sig med rumpan till där. Jättebra. Snubble, snubble, snubble. Där. Lovely. Så då ville jag ha det runt om. Och jag ville ha, han skulle ha den där uppfattningen att ja, men det, den lägger där bara. Den fångar han inte. För det är inte det som är syftet här. Och då är det jättebra att han kan sänka huvudet där och den kommer av på det viset där. Så. Nu ska jag bara ha lite mer här. Så där. Jättebra. Så han ska inte bara ha en release, bara för att han nu är lite mer avslappnad, lite mer med på vad det är som händer. Så det är fortfarande liksom att vi ska prata tillsammans, han och jag. Jättebra. Ja. Inte så himla farligt. Så det jag bara gör här genom att springa lite sån här fram och tillbaka med han. Det är att jag gör mig omöjligt att ignorera. Och så gör jag det så på ett så sätt som ni kan se utan att det lägger press på han. Men att det bara är med till att påverka så pass mycket att han vill ta ett annat beslut. Så jag vill bara ha repet över halsen på han när han står stilla. Så vi ska se om jag kan be han backa. Där, jättebra. Som ni också kan se så går jag inte på han med det, utan jag bara har det som ett tryck framför han. Jättebra. Så där.
då där. Give us a moment, mister. Give yourself a moment. Så det är positivt, han har en fin energi. Han är nyfiken. Väntar vi. Och så ser vi jättebra. Där, positivt, jättepositivt. Det är den form av relief han gärna får, kan få. Men när det är sånt här, då får han alltså inte så mycket relief. För att så slutar han att prata, så slutar han att ha dialogen med mig. Och den vill jag gärna ha. Där, jättebra. Där. Fin energi. Så där. Ja, det händer ingenting när du gör så, kompis. Det är allt det andra som du inte behöver. Så där. Då ändrade energin sig. Där är också lite av energin som inte är som det ska vara.
Där. Om vi inte är beredda att ge han den tiden som han behöver för att kunna fatta ett bra beslut, då är vi inte beredda att göra vad som krävs för hästen, för han här. Inte heller fånga sig själv. Så många förväntningar. Stop and think about it, brother. Så vi får göra så. Jag ska hitta min teleskopstick. Så om du pausar en gång så går jag och hittar den. Ja, på den röda. Så, nu har jag min teleskopstick. Den låg i gräset. Kommer ut från bakfickan. Så det gör, det som den här är så bra på, det är att jag kan påverka han lite snabbare, lite längre borta. Helt enkelt se om jag kan få han till att tänka och ta beslut. På lite större avstånd så jag inte är i närheten.
men också lite mer lättare påverka han med en sån här och hjälpa han till att ta bättre beslut. Så inte jag behöver springa runt så mycket som jag gör. Så det jag gör här helt enkelt, det är att jag vallar han. Jag vallar in han och säger att resten av rundkorallen är min. Du får stå där borta. Där. Och så ser vi kan hjälpa han till att ta bättre beslut än att bara försöka undvika. För förhoppningsvis så har han inte så mycket kamp i sig. Men vi har de här fem reaktionsnivåer som är flykt såklart. Det är det vi har sett lite av. Sen är det undvika, det är det vi har sett mest av med han här. Han helt enkelt undviker samtalet. Han undviker dialogen. Och jag förstår han väldigt väl på grund av vad han har varit igenom. Att han inte vill ha samtalet med oss som så. Och han har också gjort bara ett litet försök på att kämpa. Sådär. Och det är de tre vanligaste form av reaktionsnivåer vi har på hästar. Flykt, kämpa och undvika. Och det han gör mest av är att undvika, vilket är fullt förståeligt. Det vi så ska, det vi ska se om vi kan hjälpa han till att ge efter. Och då handlar det om att ge efter mentalt, emotionellt, såväl som fysiskt. Och då handlar det om att vi hjälper han till att ta bättre beslut. Så det är bra att han backar. Där. Och varje gång han tänker på att ge efter för det och liksom komma in mot mig istället för bort från mig, då tar jag den iväg som där, men inte för långt där. Han ska förstå att releaset ligger i samarbete med människan och det ligger så långt ifrån hans mindset där. Det ligger så långt ifrån hans mindset som det är just nu. Ja. Det goda är att jag ser direkt en ändring i hans attityd och i hans energi. Den är mer ödmjuk på grund av detta här. För att det är ändå så svårt för han att förstå.
där. Så jag kan påverka han till att svänga mot mig. Där, svänga mot mig. Stå att där är release här. Där. Men att han inte behöver springa, men att det är okej att stå och titta på människan. Det är det jag säger här. Testa, testa. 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 Så där. Testa. Bara stå kvar. Testa, kompis. Bara stå kvar. Stå stilla. Tänk. Du behöver inte gå. Du behöver inte göra någonting. Bara stå stilla. Sådär. Mycket bättre. Stå kvar. Bara stå kvar. Sådär. Så nu kan jag faktiskt bara göra så här istället. Eftersom han nu är mycket mer med, då behöver vi inte allt annat. Jättebra. Sådär. Så det ändrade hela hans mindset. Då kan man säga, ja, men då kunde jag gjort det från början. Det var också det som var min plan. Att jag ville. Men. Vad heter det? Jag hade tappat min stick. Så gå och hämta den. Ja, det blir inte alltid som man planerar. Men nu har vi kommit hit. Och då är det viktigt här igen att han inte känner sig fångat. Att vi inte ger han en uppfattning av att bara för att nu har vi den här på, att då är han fångat. Och så kan vi ge han lite release här från flugorna. Vi kan ta bort flugorna från hans ansikte så det inte är så farligt här. Ska bara se om jag kan snurra den här. Så där. Jättebra. Så det jag ska nu, det jag ska se om jag kan påverka han lite grann med det här rep runt om. Utan att det blir att jag bara drar. Så där. Så det handlar om att jag ska hålla och se om jag kan påverka han. Så, lite sån där. Ja. Lite här. Så jag tar och hålla. Hålla, hålla. Ge han tiden till att hitta lösningen. Men jag flyttar inte på han. Det är han som ska ta det beslutet. Där. Så han får det relief. Och så är det samma här. Jag tar hålla, hålla, hålla. Ge han tiden, ge han tiden, ge han tiden. Och här ser vi verkligen hans frustration, hans trauma kommer fram. Och det har inget med flugorna att göra, kan jag säga. När han gör det på så mycket som han gör, då är det något annat, då är det något emotionellt. För i så fall hade det varit flugorna som var problemet, så hade han sett ut mer likt de andra som står och också är irriterade på flugor. Så där, jättebra. Jättebra. Kom hit så ska jag ta flugorna. Kom hit så ska jag ta flugorna.
Däremot så är det ett riktigt positivt verktyg med flugorna för att ge han något positivt. Att jag kan ge han ett relief från flugorna om han kommer till mig, kommer nära mig. Så det jag gör här, det är att hålla, låta han gå in i den och låta han själv flytta sig från den. Så jag drar inte, jag håller. Det är jätteviktigt för allt vad vi gör från och med nu när vi har tagit han handlar om att vi ska ge han en annan uppfattning av hur vi är, hur människor är. Och om han har varit van vid mikrostyrning, tvång, kuvat sedan han var liten, så ska vi göra motsatsen här. Så där. Jättefint. Där. Så här var första gången han riktigt agerade med mig, som var positivt och konstruktivt. Han kom och sa, ta bort det där som sitter och bits. Ta bort det där som sitter och bits. Så det var första gången han riktigt hade ett positivt positiv fråga. Jättebra. Så där. Så kan vi ta här. Så där. På andra sidan så gör vi samma sak. Jag går iväg och så tar jag och så håller jag här. Där, håll där. Jättebra. Så går jag den här vägen, håll där. Superbra. Superbra. För det enda sättet han kan få en annan uppfattning av oss människor, det är att vi är annorlunda jämfört med vad han förväntar, vad han har varit med om tidigare. Det är att vi visar han att vi är annorlunda. Men för att vi ska komma till det punktet så måste vi gå över en rätt så rejäl tröskel som är den här med hans förväntningar till en början. Och då såg vi ju väldigt tydligt att han hade massor med negativa förväntningar i början för vad vi kunde hitta på att göra när vi kom ut och allt sånt. Men nu är vi där vi faktiskt kan börja ge han en mer konstruktiv och positiv upplevelse av samvaro med oss. Det är jättebra. Ska vi se här. Jättebra. Så jag håller, jag väntar. Och det jag väntar på det är att han följer efter känslan här. Han inte bara går framåt och kommer närmare. Men han faktiskt följer efter känslan i repet här. Det är det jag väntar på. När jag håller så här. Så, och det har han inte gjort. Här, han går bara framåt som ni ser. Han försöker undvika saker. Där kom det första eftergiften. Riktigt, riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Så där. Jättebra. Så gör vi det igen här. Där var det bra. Ska bara se till att vi inte trampar i den här. Så där. Jättefint. Jättefint. Okej, så ska vi ta här. Där. Så där gjorde han det riktigt fint. Så jag håller. Jättebra. Så, toppen. Ja, du, de är också dumma, de där.
Ja, så där. Så nu tror jag faktiskt vi kan göra så. Sätta den här så länge. Och så tar jag den här. Ska se om vi kan få på den. Om den överhuvudtaget passar. Ja. Jag ska hjälpa dig här. Så då. Nu kanske vi kan få det till att funka. Så. Så där. Mycket bra. Skulle vi även kunna ta denna här? Så det är jättebra. Så det kan ta lite tid. Men får vi först kontakten på ett positivt och konstruktivt sätt och därmed också bekräfta vår intention. Vi, genom vår energi och sånt. Jag tror jag ska se om jag kan få det här ner i här. På något sätt. Så, så där. Då kan hästen få den korrekta uppfattningen av oss. Och det vi tänker göra. Men att bara gå och sätta på en grimma för att vi kan. Med en häst som har trauma som han här. Ofta som ni såg i början. Men hans attityd i början hade inte fått något positivt utav det. Om det hade varit så. Av den enkla anledningen att han hade så starka åsikter till oss. Däremot jag kunde, lyckligtvis med hjälp av den här. Jag kunde göra det att jag kunde fånga hans uppmärksamhet så pass mycket på ett konstruktivt sätt att han blev ödmjuk nog till att ta bort det där. De kliar och kiklar och jag är svettig och allt sånt, säger han. Då kunde vi få det konstruktivt så att han kunde få en annan energi och därmed också en annan attityd och intention när han gick till oss. Men det är viktigt att vi inte låter oss lura och det är viktigt att vi inte bara går på det som på ytan ser ut till att vara det uppenbara. Flugorna till exempel. Ja, du kan fixa detta här. Säker på att du klarar av det. Sådär. Och så tror jag det bara är det som är. För det, som ni ser här, ja, men attityden kan väldigt snabbt bli detsamma. Han är fortfarande förväntansfull. Även om vi inte ser hans ögon. Så hela hans energi och hans attityd och hans kroppsspråk visar att han fortfarande är förväntansfull till oss människor och till vad vi gör. Och det är därför att i den här situationen då är det jätteviktigt att det jag gör här, att det inte är något som bekräftar hans
negativa förväntning, utan att det enda jag egentligen gör det är att jag förstärker och bekräftar bara det här konceptet med kontakt och samarbete framförallt. Så där. Och sen, nu är han ju också svettig och därför så blir det ju extra extra irriterande de där. Så ska vi se om vi kan trycka här. Ja. Lyssna, där, bättre. Så här, han går emot. Han gick emot, där gav han efter. Jättebra. Så han går emot, han går emot. Han går emot. Där undviker och flyr han. Då svarar han inte positivt på den. Så kan ni se. Det ligger precis där under ytan. Så det vi ska. Det är att jag ska visa han att han inte behöver försvara sig. Han inte behöver undvika. Och han inte behöver kämpa heller. Men han bara kan stå. Sådär. Och så förstå att detta betyder bakåt. Inget annat. Men det är ju, det blir också lite, det blir, eller låt mig säga, det blir lätt negativt. För att han har alla de här andra åsikter också som går in och spelar in i den sammanhang där. Och så är det han försöker undvika och försöker göra saker. Och då är det lätt att vi bara, om vi hänger fast i att det ska vara på ett speciellt sätt. Ja, men då blir det fel och så är det att han går till försvar som han gjorde där, alltså till, nästan till attack. Eller att han bara undviker och så blir det bara liksom begränsningar från oss. Och då skapar vi inte förståelse, så lekar vi kvar i hans gamla förväntningar, hans gamla upplevelser och hans gamla åsikter. Så vi provar igen här. Lätttryck. Där, så där ska det vara. Lätttryck. Så där kan ni se han undviker. Så jag säger, stå kvar. Så där. Tänk istället för. Istället för bara göra så tänk. Istället för bara göra så tänk. Så när du känner trycket här, kompis, som där. Så tänk över det. Och det är det han gör nu här, där han inte bara gör. Alltså där han inte bara går eller flyr. Eller undvika. Utan nu tänker han. Och då är det att vi ska ha han till att ta ett beslut. Och då väntar jag bara. Jag väntar. Tills han tar ett beslut. Så lite som där. Så trycker vi igen. Där. Jättebra. Och så lite till. Lite till. Lite till, kom on. Och det här vi lätt kan bli målinriktade. Och trycker mer och mer och liksom får han till att gå bakåt. Istället för som här, vänta ut, hänga kvar med samma tryck, samma känsla. Tills att han kan ta ett bra konstruktivt beslut. Jättebra. Sådär. Ja, men du kan bara sätta dig, din bromsjävel. Så ska du se vad jag gör med dig då. Sådär. Mycket bra. Mycket bra.
så kan han bara lära sig att han inte behöver undvika eller gå ifrån allt, men däremot stå kvar. Tänk istället för att bara agera. Då kommer han mycket längre, det blir mycket lättare för han att vara i den här människoskapade värld. Ja. Det kliar. Sådär, så testar vi här. Där, jättebra. En gång till. Come on. Do something. There you go. Riktigt bra. Så nu kom vi till ett litet genombrott med han. Där han kunde få en annan förståelse för oss och det vi gör. Och vi kommer att fortsätta med detta här. Nu beklagar jag mycket att det inte kunde vara live. Men telefonen gick helt enkelt död i värmen. När det är så här. Det är riktigt kvavt varmt idag. Det var det inte alls tidigare idag. Så jag tänkte, nej, det går säkert bra. Men den klarar inte av värmen. Helt enkelt. Så vi... jag tror vi avslutar nu. Eventuellt ger han en skopa mat. Och så släpper vi ut han till de andra igen. Så kan han få lov att ha flyghuven kvar. Och sen så fortsätter vi någon annan gång. Så igen, skriv dina frågor i kommentarsfältet här under. Se till att gilla om du tyckte om det du såg. Även om det tog lite längre tid med allt som var planerat. Och dela den med alla du känner som också gärna vill lära om hästpsykologi och se beteende och se de saker här. Och som gillar arbete med problemhästar. Nu inte att han är en problemhäst, men han är en traumahäst. Och så glöm inte att prenumerera på vår kanal så du inte missar framtida videos. Och så lovar jag att vi är snart tillbaka med nya lives, nya videos med nya hästar. Som förhoppningsvis kan hjälpa dig till att få en bättre relation med din häst. Och eventuellt gå ut och göra en skillnad. Så vi tar av det här. Samma här. Då vill jag gärna att han är med. Istället för att jag bara tar av den. Så att han är med. Där. Så att det kan bli mer positivt. Det kan bli mer konstruktivt. Och det kan bli mera utvecklande för han så som han behöver. Istället för att han går runt i den här negativa förväntan, negativa åsikt och känslan hela tiden. Så tack för nu och så ses vi på nästa live.